Så där, nu är det dags för mig att rida och visa hoppningens alla olika hemligheter. Och jag ska rida på, vem är det? Kanske Susanne? Han heter kanske Susanne. Och han är vår mest utbildade dressyrhäst här på ridskolan. Så det ska bli kul att hoppa honom idag. Jag tänker att jag aldrig har suttit på den här hästen förut. Första gången jag rider, så att jag har sett andra rida, så vill jag känna varandra, han och jag. Kommer han i lite balans, han får se hindret. Och hoppa lite lätt. Kroppen är mjuk, rätar upp. Duktig kille. Första sprången vi tar tillsammans. Bara se att han kan gå i en jämn rytm och att vi inte blir ovänner på något sätt egentligen. Han behöver lite mer takt i kroppen, så jag driver lite med skänken, men samtidigt möter med tygen. För att han ska ha bjudningen, så han ser hindret och tänker framåt. Ja. Och hoppa lätt. Så där. När man galopperar, som vi sa när Madde red, rytmen är helt avgörande. Ni har sett hur Madde kunde både öka galoppen och hon kunde minska galoppen efterhand. Viktigt bara att det är samma takt. Man ska kunna ha en sång i hjärtat egentligen. Ni vet, du käre lille snickerbo, här kommer jag igen. Nu är det bråttom, kan du tro, nu är det klippt igen. Så går det fram. Snickerboa hoppfaller av och snickerboa hoppfaller ej. Det är samma takt hela tiden, även om jag är längre eller kortare. Samma takt, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Samma takt. Hela tiden, hela tiden, hela tiden. Brrrr. Duktig Susanne. Nu tänkte jag visa lite anridning på enkelhinder. Vi ska prata lite om djupet till hindret och linjen man måste hitta. Djupet till hindret, det är hur långt ifrån jag måste rida för att hästen ska kunna hitta en så jämn och rak linje som möjligt. Och linjen i sig, det är att hästen ska gå på en rak linje, gärna 3-5 galoppsprång från hindret. Om hästen får en sån sträcka, då hinner den ändra sin galopp. Man hinner korta, man hinner länga, så att man kan komma rätt på hindret. Rider man alldeles för långt ifrån, då är det lätt att man blir fartblind. Sitter man och bromsar eller gasar hela vägen fram till hindret. Och rider man för kort sväng, så hästen bara 1 eller 2 galoppsprång rakt mot hindret, då är det lätt att hästen viker åt sidan för att den inte får med bakbenen och hela kroppen. Hela den här hästen ska ju med. Det här är ju 750 kilo muskler och lite fett. Men han ska kunna ta sig över hindren. Så vi måste ge honom de bästa förutsättningarna som möjligt. En jämn rytm, förmågan att reglera, sen hitta rätt djup och sen hitta rätt linje. Gör ju de sakerna, så ger förutsättningar till hästen. Så att den antingen kan trampa om den behöver, gå jämnt i rytm eller hoppa ut ett större språng. Om jag i förväg bestämmer mig för att jag tänker hoppa ett stort språng framåt, då tar jag bort 2 alternativ för hästen. Då blir det svårare för hästen att kunna komma rätt på hindret. Så att skapa förutsättningar är det vi vill för hästarna. Då hoppar hästen lättare och bättre. Jag ser vägen genom svängen. Håller spåret något böjt här innan jag kommer in rakt. Och sen här. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hästen hoppar. Och 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hästen hoppar. Jämnt och tydligt. Och är lite rädd för kameran också. Blicken börjar tydligt. Känn rytmen. Hästen måste kännas reglerbar. Vänder in. Försöker få en rak linje. Och 5, 4, 3, 2, 1, 0. Anridning från vägg kan vara lite svårare. Blicken måste an tydligare. Sträcka upp och rama in. 3, 2, 1, hopp. Ibland gillar hästar att tveka lite på hinder. Då är det viktigt att man håller kvar dem på linjen. Det är det viktigaste.
så att de bjuder ordentligt framåt och hoppar. Cézanne vill gärna gå på sidan om linjen. Det kände vi på ett språng här på blåa. Men nu när jag vet om du har lärt känna hästen så vet jag att inramningen, att för skänken hålla hästen kvar mellan hjälperna, mitt på linjen är det viktigaste. Han kan nämligen hoppa stort eller kort, det är lätt för honom. Men om han får så vill han gärna gå åt sidan. Och det är det sättet man kanske kan få ett fel med Cézanne. Så om jag fokuserar på det och lägger all vikt på att rama hästen mellan hjälperna så blir det bättre ridning för honom.